Vi tenkte berätta hur man uttalar vårt namn, för det är många som kommer säga fel annars. Ja, och det är så här att två kevi, sämst namn, vi kommer inte på något annat. Och två, det står för två. Och tjej, det står för tjejer, fast lite coolare namn. Och vid, det är video. Och det är inte tv och vid eller vad fan ni tror. Ja, det är två kevi. Hej då!